Den här åkermarken står helt obearbetad. Hur så? Frågar man. Okej, här är det ju 5 ekar. Här är det ytterligare 2 stora. Och här är en riktig snygging. Den här är ju minst 300-årig. Så det här stället behöver, där gömmer sig en också i granarna. Och där finns säkert också några. Ja. Så här behöver vi göra en insats. Precis under den 300-åriga eken står jag vid den. Och de här träden behöver ju plockas bort.